Defense Distributed är en konstig organisation med svenska ögon sett. Deras mission är att se till att alla kan bygga sitt eget vapen. Och det gör man naturligtvis då med hjälp av 3D-teknik, 3D-skrivarteknik. I det här fallet är det en fräs, en CNC-mill som den kallas, alltså en datorstyrd fräs med oerhört hög precision som låter dig tillverka de här vapnen. Och det nya nu, det som har hänt, är att man nu släpper möjligheten att skriva ut inte bara det här stora maskingeväret som heter AR-15, utan du kan skriva ut små handeldvapen också. Glocken till exempel och M1911, den här ganska ikoniska handeldvapnet som du ser i alla amerikanska actionfilmer. Och det här är ju liksom, det är någonting som på svenska får liksom, alltså för oss känns det ju här hur konstigt som helst, men ni vet ju hur diskussionen ser ut i USA. De har en lång historia, eller lång historia, men de har en historia, det här företaget. De var först med att plocka fram ett vapen som heter The Liberator, som var det första helt 3D-utskrivna vapnet som man kunde avfyra. Det var ett singelskottvapen, men lik förbaskat. Och det har då lett till lagstiftning i USA där man pratar om Undetectable Firearms Act. Alltså man får inte lov att tillverka vapen utan metall i. De måste vara upptäckbara. Men det är ju ändå någonting som händer här nu när du kan köpa en sån här fräs för $1,600 och sen så köper du underlaget för att fräsa till ditt färdiga vapen för $65, alltså 650 spänn. Och planerna för det här, alltså ritningarna för det här, är fritt tillgängliga. Det finns ingen registrering, det finns inget serienummer och så vidare. Och det här är ju konstigt, eller hur? Vi fördjupar oss inte så mycket mer i det, utan vi tar det här som ett avstamp till att prata 3D-printing istället. För det här med 3D-skrivare, det är ju någonting som sedan länge har passerat hypen och blivit verklighet, även om vi inte tänker på det i vardagen. Om vi tittar på vår tillverkningsindustri så sker i stort sett all prototyping idag med hjälp av 3D-skrivning. Våra mekaniska verkstäder skriver ut, du kan skriva ut en fullt fungerande färdig skiftnyckel i ett enda stycke. Ni vet, det är ju ändå många rörliga delar. Man har skrivit ut klockor som har varit fullt fungerande och så vidare. Och tittar vi på produktion så kan vi konstatera att tandproteser till exempel ofta idag är 3D-skrivna. Och till och med väldigt så här, vad ska man säga, saker som kräver både hög precision men också en oerhört hög tålighet, som delar av Formel 1-bilar, skriver man idag ut i 3D-skrivare. 3D-skrivarna har också flyttat in i hemmen och in i klassrummen. Du kan idag köpa en 3D-skrivare för billiga pengar för att skriva ut dina egna leksaker och skriva ut dina kläder. Till exempel wearable 3D-printing är jättestort. Och det som är spännande med det här är ju att hårdvaran, alltså det du behöver för själva utskriften, det finns ju väldigt tillgängligt idag och har blivit billigt, men ännu tillgängligare är ritningarna till det här. Det finns ett enormt open source community som distribuerar de här ritningarna till dig. Men 3D-skrivare har ju också framtiden för sig. Man tittar idag på till exempel bilfabriker där du 3D-skriver varje enskild komponent och sen har du robotar som bygger dem. Då behöver du inga stora logistikkedjor, du behöver aldrig vänta på produkter, du får en helt annan produktionslinje när du kan jobba på det viset. Man tittar på konstruktion av hus till och med, hur du har en liten armé av 3D-skrivare som skriver ut de olika byggstenarna du behöver för huset och sen har du autonoma drönare som lägger dem på plats och sätter ihop det där och då kan du bygga hus 24 timmar om dygnet oavsett väder och vind och de kan se ut precis hur som helst utan de här färdiga stora blocken som ska transporteras dit. Och så. Alltså överhuvudtaget det här ställer logistikkedjor och produktion på huvudet. Och det är, vi är där nu. Lite längre bort ligger nanoskrivare som jobbar alltså med nanorobotar och nanoteknologi för att på molekylär nivå egentligen bygga ihop saker och ting, skriva ut komponenterna och bygga ihop dem. Jättestort och precis på gränsen till att slå igenom är att man jobbar med biomaterial i de här skrivarna. L'Oreal till exempel skriver redan idag ut kvadratmeter med mänsklig hud, inom citationstecken mänsklig hud. Men alltså hud som har exakt samma egenskaper som den mänskliga huden så att man kan testa produkter på det istället för att göra djurförsök. Man skriver naturligtvis ut proteser, man skriver ut, du kan jobba med mänsklig vävnad, man är nära nu att kunna replikera en del organ, njurarna ligger väl närmast till hands till exempel.
Överhuvudtaget, det här med 3D-skrivare, det är ett område som vi behöver klura på. För vi är där nu liksom, det är inte science fiction längre. Och det mest så, vill man ligga sömnlös en natt så kan man ju fundera på self-replicating machines som de kallas, alltså 3D-skrivare som skriver ut 3D-skrivare. Där någonstans började det bli jobbet. Anyway, gå ut i världen här nu idag, titta på allting du har runt omkring dig som har en logistik och en leveranskedja bakom sig och klura på om vi skulle kunna skriva ut det där istället.